Kom igen nu Daniel. Ni som sitter i publiken nu ska ju inte tänka att bara för att man inte kommer så långt med ramen så betyder det att man inte är bra på någonting annat. Ofta är det väldigt flexibelt. Kom igen nu då! Och Daniel skruvar in händerna så långt han kan. Och det är många rätt i mark nu på det här. Det är väldigt bra uppvärmning för nästa gren som är bilmark.